Hallå allihopa! Nu är det dags att börja och det här är ju som när man är på teatern ungefär, ett sånt där förväntansfullt sorl. Det tycker jag bådar gott. Varmt välkomna allihopa! Det är väldigt roligt att vi samlar så många och så många från olika sektorer i samhället. Det tycker vi är jätteroligt. Och vi som har äran att hälsa er välkomna, det är Annika Solström, generaldirektör Livsmedelsverket, och jag själv, Cecilia Tisell, generaldirektör Konsumentverket. Och den här dagen handlar om en livsmedelskonsumtion som är bra för både hälsan och planeten. Och inte minst om hur vi kan nå en livsmedelskonsumtion som är bra för hälsan och planeten. Och den här konferensen är ett samarrangemang mellan Livsmedelsverket och Konsumentverket. Och den hålls inom ramen för Konsumentverkets forum för miljösmart konsumtion. Och forum för miljösmart konsumtion är en mötesplats för aktörer som arbetar för att det ska vara enklare för konsumenter att konsumera mer miljömässigt hållbart. Det är en arena där aktörer kan byta idéer och erfarenheter och lära av varandra. Och också en arena där man kan lyfta målkonflikter och andra komplexa frågor. Och livsmedelskonsumtion är särskilt intressant av flera skäl. Dels för att det är någonting som vi alla konsumerar varje dag, ja, flera gånger varje dag. Men också för att det finns en sån stark koppling mellan det vi äter och hur vi mår. Men också mellan det vi äter och hur planeten mår. Eller hur, Annika? Absolut. Så syftet med dagens seminarium, det är ju att få kunskap men framförallt inspiration för vägen framåt. För hur ska vi få en hållbar livsmedelskonsumtion i det här landet? En konsumtion som bidrar till alla människors hälsa, till att planeten mår bra, till också till att mat kan produceras på ett schysst sätt, att de som jobbar med livsmedelsproduktion också har bra arbetsvillkor, men också att de som producerar mat, livsmedelsföretagarna, bönderna, kan överleva på det de gör och att de kan utveckla sitt företagande. Alla de här aspekterna ingår i ett hållbart livsmedelssystem. Men idag är det fokus just på konsumtionen. Och för att nå dit så behöver vi prata om hur vi skapar samhälleliga förutsättningar för att göra den hållbara konsumtionen till den enklaste och den ohållbara konsumtionen till en lite krångligare. För just nu är det väl kanske lite tvärtom. Och våra matvanor i Sverige, det är en av de största orsakerna till ohälsa och för tidig död. Och de socioekonomiska skillnaderna vi har i matvanorna kan delvis förklara den ojämlika hälsa vi har i Sverige. Vi vet också att livsmedelskonsumtionen i Sverige står för en tredjedel av hushållens totala konsumtionsbaserade utsläpp av växthusgaser. Och vi vet att vi slänger ungefär en tredjedel av all mat som produceras. Så man kan väl säga att vi har utmaningar, men man kan ju också vända på det och säga att det kan ju då också bli bättre. Och vi har otroliga möjligheter att göra bättre. Och om vi ska nå målen i Agenda 2030 så är det helt nödvändigt att vi ställer om vår livsmedelskonsumtion och hela vårt livsmedelssystem. Och när vi ska göra det så kan man ju alltid hålla på och diskutera detaljer. Och säga att vi måste veta mer om det och vi måste veta mer om det först innan vi gör någonting. Och det är lite grann som den här Alfons Åberg-boken, Jag ska bara, när Alfons Åberg ska gå och lägga sig. Men i huvudsak så vet vi, de stora dragen vet vi vad vi behöver ändra och vi vet tillräckligt för att börja agera, skulle jag vilja säga. Och den kunskapen har heller inte förändrats på senare år utan har väl mer och mer blivit underbyggd av ny forskning. Så vi behöver äta mer mat från växtriket, mer frukt och grönt och baljväxter, mindre kött. Vi behöver äta lagom mycket och vi ska inte slänga maten. Så med de fyra budskapen kan vi faktiskt komma ganska långt. Mm. Och det här är ju en utmaning där vi alla är viktiga nyckelpersoner och vi kan bokstavligen talat börja där vi står och se över vår egen livsmedelskonsumtion. Men det är ju inte det vi ska göra idag, utan idag ska vi ju lyfta blicken och se vad vi tillsammans kan göra på en mer övergripande nivå.
Och vi kommer under dagen här att få höra om bland annat fördelar och risker och hinder och möjligheter. Och mitt i det här har vi ju den ibland irrationella konsumenten. Och den kommer vi också att få höra mer om här idag. Vi kommer att runda av med först en workshop och sedan en paneldebatt. Och med förståelse för varandras olika perspektiv så hoppas vi på konstruktiva, kreativa, öppna, spännande, intressanta diskussioner som förhoppningsvis ska hjälpa oss att ta ett litet steg framåt mot en livsmedelskonsumtion som är bra för hälsan och för planeten. Så vi ser fram emot den här spännande dagen och uppmanar alla att vara aktiva. Anna-Karin. För myndighetscheferna. Tackar. Innan jag släpper ner er från scenen ska jag bara ställa en fråga. Vad skulle ni se? Vad är liksom det viktigaste steget vi behöver ta nu för att verkligen göra skillnad? Ja. Ska du börja? Ska jag börja? Men jag tror ju att det är viktigt att vi alla drar åt samma håll. Det här är liksom inte en fråga för ena branschen eller andra branschen eller för det ena landet eller det andra landet, utan här krävs verkligen att vi alla drar åt samma håll. Ja. Annika? Jag håller med och jag tycker det är många saker, men en sak som jag verkligen efterlyser och som jag tror är helt avgörande för att vi ska lyckas, det är också ett väldigt starkt politiskt ledarskap i de här frågorna. Jag skulle vilja se en regering som pekar med hela handen, sätter nationella mål för en hållbar livsmedelskonsumtion och säger att hit ska vi och hit ska alla bidra. Och jag tänker att när vi fick sådana mål för till exempel ekologisk konsumtion i livsmedelsstrategin så började alla jobba mot det här. Sen kan man tycka olika saker om ett sådant mål, men det blev väldigt tydligt att alla började bidra och den ekologiska konsumtionen i offentlig sektor går liksom spikrakt uppåt. Så det visar på betydelsen av politiskt ledarskap och att sätta tydliga mål högt upp, tycker jag. Tack så jättemycket. En stor applåd igen.